Halleluja. Wow, vilken början av den här kvällen. Hans namn är Jesus. Han lever. Han gör under, mirakel och tecken idag. Han är inte i graven, men han lever. Halleluja. Ja, nu ska vi, innan våra sångare sjunger och upphöjer Jesus tillsammans, innan vi ska lyssna till första predikan, så har Birger och jag förmånen att visa oss någonting som vi vill gärna att, om ni vill, så kan ni ta del av. Och det är ju nämligen, jag har några lappar här som kanske ni vill vara partner till Vision Sverige. Det är så underbart att när jag åker runt, när jag pratar med människor, tack att ni sänder live. Här står det lite grann, vad är det vi gör? Vi har kristen tv på flera olika språk, undervisning, bygger Kristi kropp, konferenser, Super Sundays med många människor som tittar på söndagar när vi sänder från kanske tiotals olika församlingar från morgon till kväll. Och det gör vi på grund av att ni finns med. Och du som vill gärna så in i arbetet, så finns det möjlighet. Ni som är med i Sandviken, ni kan komma. Ni får ju de här lapparna om ni vill ha det. Det finns ju vår broder där, så om ni vill ha det. Jag vill veta mer. Hur kan jag vara partner? Hur kan jag välsigna Vision Sverige? Så kan man ta en sån här lapp och så finns all information hur du kan få hjälpa oss att sprida evangeliet, kunna åka, resa och predika evangeliet även utanför studierna. Så är det så underbart att komma till olika församlingar. Stort, stort tack för att ni är med och ber. Och nu, Birger, nu har du något också väldigt roligt här. Och då är det på det viset att vi har den stora förmånen att ha världen idag med oss. Den tidning som betyder så oerhört mycket för oss som väckelsekristna. Och idag så har de skickat med oss ett erbjudande till er som möjligen inte har tidningen ännu. Och då är det på det här fantastiska sättet att om du prenumererar på den här tidningen, då får du tre fina böcker som en gåva. Den första heter Flykten till livet och är en berättelse om en som heter Anita som flyr ifrån trycket och den oerhörda ofriheten över de snöklädda bergen in i Turkiet med sin nyfödda dotter. Där hamnar hon i fängelse, i det fruktansvärda Adri-fängelset. Men på ett mirakulöst sätt så blir hon frisläppt och kunde fly vidare och komma till Norden. Den andra boken, den är utav en känd förkunnare, nämligen Stanley Sjöberg, skriven av Birger Turesson. Och den boken får ni också. De är värda, den ena är värd 229, den andra 259 kronor. Och till allt detta får ni också Irans stora väckelse. Det är en pastor, en muslim, som Gud tog ut och frälste och förde honom till tro. Och så får han vara med och berätta om vad som händer idag. Jag har bett min broder här nere att om ni bara räcker en hand om ni vill ha det här, så kommer han och delar ut det medan vi lyssnar till den första sången. Det är väl fantastiskt. Dessutom är det så här att för varje gång som, eller för varje prenumeration du tecknar, så skänker världen idag 500 kronor till Vision Sveriges arbete. Är inte detta ett fantastiskt erbjudande? Det är ju så, vi måste ju tro att det går inte ihop sig det här riktigt. Men vi gör det i alla fall, för vi tror att Herren vill välsigna. Gud välsigna er, vill ni ha den så bara kan ni lyfta er hand nu. Så ser vår broder det, så kommer han till er med de här papperna. Så gör ni precis som ni vill. Det är där vi kan få in inspiration när vi sjunger och ärar i prisa namnet Jesus. Halleluja. Ännu en gång ett stort tack.
pastor Gert Ove och Ulf och ni här i Sandviken att vi fick komma hit och den här helgen vara tillsammans med er. Det är ju så underbart att vi kan predika om namnet Jesus. Halleluja. Och jag är så taggad på att predika den här predikan. För den har talat till mig så mycket att man kan ha det bra, man kan ha det bättre och man kan ha det bäst. Eller hur? Och det är det jag kommer att prata ikväll. Så varför nöja sig med bra när man kan ha det bäst? Men man börjar med bra, eller hur? Och det är ju så att varenda gång när man predikar evangeliet om Jesus Kristus, om han, att han kan frälsa, han kan verkligen förändra människor. Då när man gensvarar, när man tar emot Jesus, när man döper sig, när man går ner i dopgraven och så kommer man som en ny person. Det allra gamla är förgånget. Jag är en ny person. Jag är en ny skapelse. Det är väl bra, eller hur? Halleluja. Då börjar en resa. Jag har det bra med Jesus. Halleluja. Jag är frälst. Ja, mitt namn är skriven i livets bok. Halleluja. Jag har det bra. Wow. Allt för många människor stannar där. Tyvärr. Jag har det bra. Jag ska till himlen. Ja, nu ska jag leva mitt liv precis som jag vill. Rör mig inte. Jag ska göra precis vad jag vill. Men jag har det bra. Och det är sant. Man kan bygga med guld, silver, ädelstenar, eller hur? Man kan bygga med halm och strö och gräs. Och så säger att Guds ord i 1 Korinthierbrevet 13 att elden kommer och så berätta för oss. Elden kommer att bevisa och berätta för oss hur mycket och vad har vi byggt här nere på jorden. Det står de som har byggt med guld, silver och ädelstenar. De kommer att få belöning. Men de som inte byggt med guld och ädelstenar. Och bara med lite med halm och strö och gräser. De kommer inte få belöning men de kommer till himmelen. Det är det som är fantastiskt. Det kommer inte bli någon avundsjuka i himlen. Det tror jag inte på. Men det kommer att bli belöningar för dem som vill ha det bättre och bäst. Inte de här bra människor som lagom människor här i Sverige. Ja, oh, det är lagom. Oh, passar dem? Ja, oh, men det är lagom. Passar dem? Ja, oh, men det är lagom. Allt för många lagom finns här. Det är ju, vi strävar för att få lite bättre. Om man inte kan få det bäst. Men tänk med Jesus. Alla kan få det bäst. Och jag kommer att tala lite grann om detta. Är det okej? Halleluja. I gamla testamentet så var det ju tre stora högtider. Och det var ju Pesach, eller påsken, och pingsten, och så lövhyddo högtid. Och tänk, det började faktiskt i judisk kalender igår. Så igår var det första dagen med lövhyddo firandet. Och det ska pågå i 8 dagar. Första dagen är sabbat, 8:e dagen är sabbat. Och det är ju fantastiskt att nu är vi, det är lördag kväll och det börjar igår enligt judiska kalender. Och nu är vi på dag 2 på den här stora lövhyddo högtiden. Och det är det som jag kommer att tala om för er. Att om ni kan förflytta er några dagar till den sista och 8:e dagen som är nästa fredag. Och så lyssna vad som händer nästa fredag. Vi får flytta oss 2000 år tillbaka. Jesus är där, han vandrar, han är där i Jerusalem. Och så står det i Johannes evangeliet kapitel 7, vers 37. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon är törstig, kom fram till mig och drick. Om någon är törstig, kom fram till mig och drick. Varför säger han detta? För på den första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde dagen så gjorde de så här att då fyllde man under en högtidligt och glädjefylld procession en silverbägare med vatten. Föreställde att det är en silverbägare med vatten från Siloamdammen och bar den med hosianna rop
upp för trapporna in i templet fram till altaret, och så hällde de vatten och tackade Gud för all det som Herren har gjort i öknen när de var där. När vattnet kom ur klippan, när Moses slog på klippan, då kom vatten. När Moses talade till klippan så kom det vatten. Så de gick och tackade Gud för vattnet, att Gud försåg dem. Han är underbar Gud. Så sjöng de Jesaja 12:3. Med fröjd ska ni ösa vatten ur frälsningens källor. Och så sjunger de Jesaja 44:20. Jag förser vildmarken med vatten och öknen med strömmar, så att mitt folk, mina utvalda, kan dricka. En fantastisk procession från templet ner till Siloandammen och sen tillbaka. Åh, fantastiskt underbart. Och Jesus är där under högtiden. Men den åttonde dagen fick de inte göra det, för det är sabbat. Och det största dagen, så står det att Jesus gick upp. Han tittade på dem och så säger han: ja, jag ser vad ni gör. Jag ser att ni tackar Gud för vattnet. Men nu finns den källa här bland er. Så säger han: men nu, om någon är törstig, kom till mig och drick. Halleluja. Gå inte ner till dammen och hämta vatten och bara, och så går det iväg. Men kom till mig. Så säger Jesus: jag har någonting som du behöver. Du är törstig. Jag vet att du är törstig. Maj, hur många liter har du druckit idag? Du är törstig. Jag har druckit mycket vatten i. Jag är törstig. Jag är törstig. Och då tänker jag på att från att ha det bra, så man kan vara törstig för mer av Jesus, eller hur? De här människorna som bara stannade på bra sidan, de är kanske nöjda med det livet. Jag är ju frälst. Mitt namn är skrivet i livets bok. Jag ska möta Jesus. Halleluja. Åh. Och så kommer någon annan och säger: broder, syster, men vet du att det finns mer? Det finns mer med Jesus. Är du säker på? Ja, jag tog det här glaset och Jesus fyllde på och jag drack. Halleluja. Åh, det är så underbart att man kan verkligen dricka ur det här vattnet som Jesus ger. Om någon är törstig, kom till mig och drick, säger Jesus. Halleluja. Och vad är det för någonting som jag tycker är så fantastiskt med den här berättelsen? Både Matteus 10 och Lukas 10. Jesus sänder ut sina 12 apostlar eller lärjungar. Och i Lukas 10 så han skickar ut de 70, eller en annan översättning säger 72. Låt oss säga att det är 72, okej. Okay, vi är lite positiva idag. Så 12 och 72. Och Jesus säger så här: jag har gett er makten över fienden. Ni ska lägga händerna på sjuka. Ni ska driva ut. Ni ska driva ut under anda. Ni ska hela de sjuka. Petrus och Johannes. Vi. Jag trodde Jesus att det är du som är stora stjärna. Du ska göra det. Vi ska vara i bakgrunden. Och vi ska serva dig. Jag säger Jesus: nu är det dags att ni ska få smaka på det här underbara himmelska. Så ser ni framför er att Jesus står i ett glas med vatten. Så fyller han vatten. Och så säger: nu alla lärjungar, smaka på mitt vatten. Och så går ni. Halleluja. Så tar man det. Jag har makten att driva ut under andra. Wow, okej. Strategi för de 12 och 70 lärjungar. Jag skrev under: vad är det som vi ska göra när man börjar dricka av det här bättre saker som finns i hos Jesus? Att ni ska, jag sänder ut er som lamm in bland vargar. Ooh, fantastiskt, eller hur? Man dricker av det här himmelska och så säger Jesus: åh, ni ska gå ut bland vargar som ett lamm. Halleluja. Hur många lamm kan vinna över en varg? Det behövs några tusen kanske, om inte ens det, de vinner över en varg. Men vi ska kunna göra detta för att vi har börjat dricka av det här himmelska. Vi är törstiga, vi vill ha mer. Jesus, kom med ditt vatten. Jag vill ha mer, även om jag är lamm. Men en lejon av Juda bor i mig. Halleluja. Så vargen har ingen möjlighet, ingen chans.
Och Jesus säger också, ta inte någon börs, väska eller sandaler. Vi har rest med segerpilen utan budget, utan någonting. Och vi fick alltid välsignelse, halleluja. Guds folk ser inte att, att människor som predikar evangeliet, de kan inte bara blunda och inte välsigna. Och vi har upplevt det gång på gång på gång på gång. Så man åker och predikar och så välsignar Herren. Hälsa inte någon på vägen. Fokusera på det du ska göra. Drick vattnet och så predika evangeliet. Vart ni än kommer in, säg frid över detta hus. Var en fredsmäklare. Ät och drick vad ni får. Bota de sjuka, uppväck de döda, gör spetelskor rena, driv ut onda andar och predika. Himmelriket är nära, Guds rike är nära er. Ibland kommer ni inte att veta vad ni skulle säga, men er far i himlen, hans ande i er, ska ge er vad ni behöver säga i den här stunden. Han ska tala genom er. Var inte rädda för dem som kan döda er, men själen kan de inte döda. Frukta honom som kan fördärva både själen och kroppen i Gehenna. Det händer för dem som börjar våga gå från bra till bättre. Är ni fortfarande med? Vill ni fortfarande börja dricka? Eller hur? Man vill ha det här. Spelar ingen roll. Spelar ingen roll om de spottar på mig. Spelar ingen roll om vad de säger bakom min rygg. Men vet ni vad? Jag dricker av det här för jag är törstig. Jesus gav mig glaset med vattnet. Jag dricker. Och lärjungarna. Fredag eftermiddag så säger Jesus, ni ska gå ut. Vad ska vi göra? Precis det jag sa till er ni ska göra. Gå ut nu. Drick det här först, varenda en. Så de dricker. Jag har gett makten. Och så måndag morgon så säger Jesus, vänta. Och så kommer de två. Så säger, grabbar, hur har ni haft det? Jesus, du kommer inte tro vad som hände. Jaha, ska jag inte bara tro på vad som händer? Nej, men du vet, vi gick ut. Vi la våra händer. Åh, då händer det grejer. De blir helade. Åh, under andra bara. Vi såg precis som du gjorde. Och vi gör samma sak. Och det händer på samma sätt. Och Jesus börjar prisa. Fader i himmelen, tack att du har utvalt dem som är törstiga. Att de kan göra samma saker som jag gör. Halleluja. Gud kan göra detta. Han skapar det här törsten och hunger efter honom. Kroppen, om man bara tittar på kroppen, om du är frisk, då är du törstig och du är hungrig, eller hur? När man är sjuk, då måste du dricka, för läkaren säger jag måste dricka, men jag kan inte äta, jag har ingen aptit. Men när jag är frisk, då vill jag äta och jag vill dricka. Halleluja. Och Jesus säger till lärjungarna, åh, ni har börjat smaka på det här himmelska. Så ni gick ju från att vara mina lärjungar, ni har sett vad jag gör, men nu är det dags att ni börjar dricka av det här himmelska. Halleluja. Och de tog glaset. Men problemet med ett glas, det är att när man har druckit upp det, det är tomt. Jag behöver påfyllning. Eller hur? Vad ska jag göra? Åh, Jesus, jag behöver det igen. Jag kommer till Jesus. Fyll på Jesus. Fyll på Jesus. Och så Herren säger bara, men det kommer en dag, grabbar. Det kommer en dag där du ska inte behöva komma till mig för ett litet glas av vatten. Utan det kommer en dag där du ska ha det bäst. Du ska ha det så bra att när du bara tror på mig, säger nästa vers. Vers 38. Men den som tror på mig, som skriften säger,
ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram. Detta sa han om anden som skulle få de som tror på honom. Anden hade nämligen inte kommit än, eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Halleluja. Från att vara på bra sidan så börjar man dricka det här vattnet. Jag älskar det jag gör, men jag är törstig. Jesus, fyll på lite. Så säger Jesus, men om du är törstig så kommer du till mig hela tiden. Det är så alltför många människor som springer till en konferens, till nästa konferens, från ena församlingen till den andra församlingen. Jag är törstig, jag kommer till den här församlingen. Jag fick inte det jag ville ha, så jag går till nästa konferens. Reinhard Bonke kommer. Jag måste gå till Bonke. Nu är han död, men låt mig bara måla en bild. Och en sån här kände, Gert-Ove Liv predikar i den här konferensen. Jag måste dit. Och Birger predikar på den här konferensen. Jag måste dit, jag måste dricka. Jesus, jag är så tom. Fyll på. Konferensen är över. Måndagen kommer. Glaset är tom igen. Vad händer då? Så kollar man nästa konferens, nästa predikant. Jag vill dit igen. Och det blir väldigt kostsamt att åka runt omkring tvärs över Norge, Sverige och utomlands för att fylla på det här glaset. Man har det bra, man har det bättre, men det är kostsamt att åka runt för att fylla på lite då och då. Och då blir man törstig igen. Men Herren säger, men den som tror på mig, halleluja. Det är ju sån otrolig uppenbarelse i det här. Den som tror på mig ur hans innersta, halleluja. Tänk när Jesus Kristus, han sa till sina lärjungar, jag ska gå till Fadern. För det är bättre för er att jag går till Fadern. Vet ni varför? För den helige ande är över mig, fullkomlig, 100% i 3,5 år vilade helige ande över Jesus. Han var ju så mån att den här kraften, den här uppenbarelsen, den här underbara vandringen med helige ande, han vill inte bara behålla för sig själv, utan han vill ge till sina lärjungar. Det är därför han säger, det är bättre för er att jag går till min fader, för jag ska be honom och han kommer att sända hjälparen, tröstaren, underbara helige ande, så att han ska alltid vara hos er. Då ska han göra någonting. Han ska då öppna den här nya möjligheten för dig och mig. Han kommer att skapa en källa. Ni sjöng den här källan. Den här sången är så fantastisk. Det ska skapa en källa ur varenda troende. En och en. Vi är mobila templet som Herren använder för sitt rike. Och varje tempel måste ha en källa, eller hur? Åker du till Israel så fanns det där de tror att det templet var. Att det fanns ju källa med levande vattnet. Halleluja. Det behövs för att vi ska kunna få det vi behöver. Att vi ska kunna fylla oss med den helige andes kraft. Och så kunna säga, Jesus, jag tror på dig. Jag är inte bara törstig efter mer av dig. Nu plötsligt när jag ser, när jag upplever i min ande att Gud har skapat en källa. Då från bra till bättre. Nu kan jag gå till någonting så underbart att man blir helt uppfylld av den helige ande. Den helige ande vill alltid lyfta upp namnet Jesus. Han vill alltid peka på Jesus. Och det förväntas av dig och mig också. Johannes döparen säger till Jesus, jag måste minska nu för att du ska bli större. Halleluja. Vilken inställning. Johannes som var stora stjärnan. Plötsligt så kommer Jesus en dag och han döpte honom i floden Jordan. Och så säger han, wow, jag ser den helige ande komma över dig som en skepnad av en duva. Och jag hör rösten, fadern säger, detta är min son, lyssna, min älskade son, lyssna till honom. Han rör vid Jesus. Tänk vilken förmån.
Har ni tänkt på det? Han rörde vid Guds son. Han såg den helige ande i en skepnad av en duva. Och så kom ju molnen. Och det var fader som bekräftade sin son. Halleluja. Och så står det. Från den dagen så börjar den helige ande göra ett verk i Jesus. Och vet du vad det var? Han drev ut honom i öknen. Många gånger så tänker man, wow, underbart, nu har jag den helige ande, jag ska göra allt. Men vad är det med, hur är det med karaktären? Hur är det med våra tankar, vad vill vi göra? Hur ska vi göra det? Då är det bättre att man tar ett steg tillbaka och så säger, helige ande, led mig in i din öken. För jag vill vara med dig. Jag vill dricka av dig. Det hände precis som med Saul, med Paulus. Han stannade kvar 3,5 år i Arabien. Och den helige ande undervisade honom. Plötsligt allt som han kunde i Torah. Det blev levande. Plötsligt så fick han se. Wow, ja, jag är den minsta av de här apostlarna. För jag dödade de kristna. Jag dödade de som följde Jesus. Men nu, säger den helige ande, det finns ingen fördömelse för dem som älskar Jesus. Spelar ingen roll vad du har gjort. Spelar ingen roll vad jag har gjort. Om vi kommer till Jesus och så säger Jesus, tack för att du har frälst mig. Tack att du har tagit bort all synd ifrån mig. Nu är jag en ny skapelse. Nu kan jag gå och vandra med dig. Och så säger den helige ande, jag vill använda dig. Och så lägger han sina gåvor i dig. Inte för att man ska sitta hemma och mysa. Jag har profetians gåva men jag använder det inte. Det är bara för mig. Nej, Guds ande vill att du ska börja förmedla det som han säger genom dig. Jag är så bra pianist. Men Gert Ove, han är mycket bättre. Men han har inte hört mig. Jag vill inte visa hur duktig jag är. Nej, om du är så duktig, använd punden. Använd för Guds rike. Jag glömmer aldrig när jag var kanske 16 år i Kroatien och så kommer en missionär från Amerika, tror jag det var, en kvinna som jobbade mycket i Afrika och hon predikade jättebra och så till slut så säger hon, nu ska jag ta min gitarr och då vill jag sjunga och ära Jesus. Så jag minns det, jag satt här i första raden och så hon satte sig där och så kunde hon verkligen inte sjunga. Alltså det var mänskligt sett, det var ju värsta hört. Jag började skratta. Du vet, när man försöker att inte visa att man skrattar i kyrkan. Och hon bara prisar Jesus, sjunger. Och jag minns det så väl när helige ande frågar mig, varför skrattar du, Zoran? Hon prisar mig. Jag glömmer det aldrig. Det var en skola för mig. Vad vi än gör, så låt oss prisa Jesus. Inte döma. Det var tur att jag var 15-16. Det hade varit värre om jag var 50 och gör samma sak, eller hur? Så man lär sig en läxa att Jesus, han vill verkligen välsigna. De kommer med rapport att Jesus Kristus är fantastiskt. När man går ut så kommer vi att få möta prövningar. Vi kommer att känna oss som lamm ibland. Men vet du vad? Det finns någonting som jag nämnde. En lejon som bor i dig. Lejon av Juda. Jag minns när... Är det någon som känner Sevet Saveson? Ja, det. Han berättade alltid en sån här historia och jag tyckte det var så bra. Det var en farmer som hade sina kycklingar hemma och hönor och en dag så gick han och hittade ett litet lejon och mamman dog. Så han visste inte vad han skulle göra med det här lilla lejonet. Så tog han hem det här lejonet och på andra sidan grannen hade en stor pitbull. Och den här pitbullen kom, hönorna och den lilla lejonet bara sprang ifrån det här pitbullen. Och det pågår i några månader
tills en dag pitbullen var ju sjuk. Så han var ju någonstans några månader hos veterinären och han var sjuk. Men under tiden, under de 2-3 månaderna, så den här lilla lejonet har inte blivit så liten längre. Utan han blev stor och började få den här riktiga rösten, eller hur? Så kom ju pitbullen tillbaka. Oh, nu ska jag skrämma dem. Så han kom ju och ställde sig. Men då kom ju lejonet fram till grinden och bara som lejon kan, eller hur? Då är det pitbullen som bara sprang iväg. Det är precis så lejonet, Satan kan komma skrämma dig många gånger. Har ni varit där och bli, oj, vad ska jag göra nu? Men då den heliga ande säger, men varför? Du har en källa i dig. Du har ett lejon av Juda i dig. Så res dig upp och bara gå till motattack. Halleluja. Andlig motattack. Inte med några vapen. Utan andlig motattack. Och det gör vi på grund av att Jesus bor i oss. Halleluja. Vill vi ha det bra? Vill vi ha det bättre? Eller vill vi ha det bäst? Eller bäst, eller hur? Varför nöja sig med bättre och bra när man kan ha det bäst? Och det är tillgängligt för varenda en av oss. När man börjar smaka på det här så blir det så mycket lättare. Så mycket lättare, för man vill aldrig gå tillbaka. När jag förberedde mig för den här predikan så Gud gav mig en bild. Och det var ju, bilden var ju att jag har en vanlig kökskran. Och från kökskranen så är det en koppling. Och jag fick en sån här stor brandmäns slang. Ni vet, sån här stora tjocka slangen. Och så ser jag mig själv att jag försöker med den här tjocka slangen. Och ta den här kopplingen till kökskranen. Som är ju lite kökskranen. Ni vet hur det ser ut. Ja, allihopa. Och så vrid på vattnet. Och så 100 meter lång slang. Och så ska upp 12 meter för att släcka branden. Ser ni framför er hur det är? Det är omöjligt. För på andra sidan slangen så. Det är inte problemet är inte i kranen. Problemet är inte i slangen. Problemet är att det finns inte tillräckligt med styrka och kraft. Att man får fram det här vattnet. Men när man kopplar den här slangen till rätt källa, då händer det saker. Jag ser hur de, har du kopplat? Yes, bra. Så börjar de. De tar sats när de håller i slangen. Så vrider de på kranen. Vattnet börjar spruta. Och så kan man på efter 100 meter upp kanske 10-20 meter släcka branden. För där finns kraften. När du kopplar med Jesus så finns det alltid den här kraften tillgänglig. Halleluja. Det är inte liten kökskranen från Ikea som du har, som du bär på dig, i dig. Utan du har en källa som heter duga. En källa, när du öppnar den så ger helandet till den här förlorade världen. Du går som Guds naos. Du går som mobila templet och den här källan rör vid människor. Och folk som ser dig, jag vill ha, jag är törstig. Plötsligt så kommer de till dig. Ja, vad är det då som du har? Nej, det är inte såran du vill ha. Du vill ha Jesus som bor i mig. Halleluja. Du kan få smaka på det här, men först måste du få det bra. Måste du ta emot Jesus först? Sen kan du bara dricka för att få uppleva det här underbara som finns i Guds närvaro. Men när du har druckit upp det, när du tänker, nej, nu räcker det. Jag kan inte bara fylla på hela tiden. Jag vill ha en källa. Då kommer man till den helige ande. Helige ande, jag tror på Jesus. Och du har sagt att om du tror på mig Jesus så kommer du att skapa en källa i mig. Som kommer att spruta vatten till människor. När jag är ute och predikar och möter människor så säger de alltid. Men hur kan du vara så glad på TV hela tiden? Det var några här som sa det också. Jag tänker inte på det. För jag, det enda jag tänker på, jag är trött. Jag jobbar ju, jag har 100% i jobb. Så ibland så kommer man till studion och jag är sliten, trött.
Och så börjar vi be. Och så varenda gäst som kommer in, och så börjar vi be. Maj, ni har varit med också. När vi bad, och så börjar vi be. Och jag känner bara, det här lejonet av Juda börjar resa sig. Jag glömmer att jag är trött. Åh, det här vattnet börjar spruta. Åh, jag tänker, när ska klockan 7 komma för att vi ska börja programmet? Halleluja. Och när jag välkomnar folket, hur kan du vara glad hela tiden? Det är inte så att det är jag, utan det är Herren i mig som vill förmedla att jag är kärleken. Jag älskar dig. Jag vill röra vid dig. När vi lägger våra händer på tv så här, när vi välsignar människor, då är det inte jag som gör någonting, utan det är han som använder mina händer. Och det är allestädes närvarande helige ande som rör vid dig och mig, och så skapar törsten efter Jesus, törsten att få ha mer av det här andliga, törsten att komma och säga till slut, jag tror på dig. Det är det helige ande vill höra. Då skapar han den här källan. Och när man börjar tro på att det är möjligt, då kommer de här människorna att välsigna andra. Vi kommer att välsigna andra, för att Gud har lagt någonting i oss. Det här eviga finns i oss. Halleluja. I kapitel 20 och vers 21 i Johannes så står det, innan Jesus gick till fadern så samlade han sina lärjungar, deras 11 lärjungar. Och så står det, han blåste på dem och så sa han, ta emot den helige ande. Det är just då de blev frälsta, halleluja. Då är då de börjar känna, wow, nu kan vi ha det bra och bättre. Och för vi vet att vi kan ta det här vattnet som kommer. Ta emot den helige ande, säger Jesus. Men de var fortfarande lite svaga, eller hur? Petrus och då Johannes, ja, vad ska vi göra? Herren har visat sig, men han är borta. Vad ska vi göra? Herren säger att ni ska be. Ni ska be. Och på pingstdagen, halleluja, då händer någonting helt fantastiskt. Då står det att den helige ande kom. Den helige ande. Jag tänker, hur? Det var 120 pers där samlade. Och kanske de som har varit med när Jesus döptes, de kanske var lite kaxiga och så här. Vi vet hur den helige ande ser ut. Det är duva. Det är en duva som kom. Så öppna fönster nu så att vi får vänta tills duvorna kommer in. För vi väntar på den helige ande. Och så tittar de. Ser ni några duvor? Nej, vi har inte sett några duvor. Men helige ande kom inte som en duva den här gången. Han kom som eld. Halleluja. Han kom med eld. Och så står det. Och alla uppfylldes av den helige ande. Det är skillnad på att bara ta emot någonting. Det är skillnad på bara ta emot någonting. Det är skillnad när du är uppfylld av den helige ande. Då är du driven att göra saker som den helige ande vill att du ska göra. Och han vill använda dig. Han vill använda dig. Varenda en har gåvor i dig som verkligen är satta där för ett orsak. Orsaken är att du ska älska Jesus, prisa honom. Du ska vara ljuset, du ska vara saltet. Och han ska använda dig. Han kommer att skapa möjligheterna. Jag har inte haft en blekaste tanke att jag ska åka till Afrika och predika. Det var inte i mina tankar. Jag tänkte, jag var ju i Egypten på semester. Och jag tyckte inte så mycket om Afrika. Smutsigt och man är alltid sjuk och alltid problem, alltid diarré, och det var ju, jag vill inte. Men 2014 så kommer jag i kontakt med en man från Uganda, och han bjuder mig till att komma till Uganda. Och jag tänkte, vad ska jag göra? Hur kan jag säga till min fru? Så jag var fegis. Jag gjorde någonting i tro. Jag beställde min resa i augusti 2014 till att åka 25 december. Men jag har inte sagt det till min fru. Jag tänkte, jag kan inte, jag måste be. Så jag ber augusti ut, september, oktober, november. Och på slutet av november så tänkte jag måste nästan nu säga till min fru att jag ska åka snart. Jag tänkte, vad ska jag göra i Afrika? Gud, jag känner ingen i Uganda. Vad ska jag göra? Och den helige ande bara, jag är med dig. Jag är med dig. Och jag tänker, Guds man som han är.
Så jag var fegis. Jag gick på berget där jag bad. Och så skickade jag sms till min fru. Hej älskling, jag ska snart åka till Afrika. Och så tänker jag, Jesus hjälp mig nu. Och så trycker jag på skicka. Och jag tänkte, nu kommer världens utskällning. Men i och med att jag har bett från augusti så har Gud förändrat hennes hjärta. Och jag fick bara, wow, vad underbart. Vad ska du göra? Känner du någon? Men jag ska be för dig, jag ska stötta dig. Jag tänkte, det här är inte min fru. Men så blev det. Så jag åkte iväg. Och det första jag insåg, Entebbe i Uganda, 4 på morgonen. Jag kliver ut från det här planet och byggnaden. Och så vet jag, så ser jag 12 personer, pastorer med blommor och väntar på mig 4 i Uganda. Jag tänkte, är det någon annan som de väntar på? Nej, det är till dig, en gudsman kommer till oss i Uganda. Me talking to me? Tänkte, vad händer? Nästa dag så kommer jag prata med en pastor. Han säger 7000 personer i hans församling. Han säger till mig, du ska predika måndag till fredag. Jag hörde bara fredag och sa, jag ska förbereda mig på fredag. Nej, säger han. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Och jag bara, men hur är det möjligt, 7000 personer? Och han ger mig talarstolen att predika. Vad händer? Och jag gjorde detta. Och när jag gjort första predikan så säger han, du, jag är pastor för 268 församlingar i Uganda. För dig är allting, landet helt vidöppet. Halleluja. Samma sak gäller Rwanda. Samma sak gäller Zambia. Samma sak gäller Sydafrika. Varför händer detta? För att källan skapar det här vägen för dig. Helige ande gör det. Och när vi tänker på vad... Du har inte ens sett vad Gud kan göra genom dig. Om man bara vågar. Om man bara vågar. Avslutningsvis. Jesaja 41 står det. Svaga. Kapitel 21, 17 och 18. Svaga och fattiga söker efter vatten. Men det finns inget. Deras tunga torkar av törst. Men vers 18 står det. Men jag skapar strömmar och gör mirakler. Vi är inte fattiga. Vi är inte törstiga. Vi har en källa. Vi har en källa. Så vad du än gör. När du går hem, när du lägger dig, djävulen kommer säkert säga, men du är ingenting. Gud kan inte använda dig. Då låter du lejonet av Juda börja röra vid ditt inre. Så kan du ställa dig och säga, du, jag vet var du ska. En dag när Jesus kommer tillbaka, han kommer att kasta dig i Gehenna. Och då kan du göra din grej där nere. Jag vet var jag är på väg i Jesu namn. Varsågod sångarna, ni kan komma. Och det är ju så underbart att vi har möjlighet att inte bara dricka och bli törstiga. Utan vi har möjlighet att börja tro på Jesus på riktigt. Och bara vänta tills att den här källan rör vi människor runt omkring dig. Den här källan är underbar. Jag vill aldrig ha någonting annat i mig. Jag vill aldrig att någonting ska komma mellan min frälsare och mig. För den här källan, underbara frälsaren, finns i mig. Så jag tackar dig Jesus att vi kan alla ta emot den helige ande. Och vi kan alla bli uppfyllda av den helige andes kraft. Och Jesus, du sände ju den helige ande. Samma ande som reste Jesus från de döda. Bor nu i dig och mig. Halleluja. Och han är inte begränsad. Han är obegränsad. Det som Jesus gjorde kan du och jag göra i Jesu namn. Jag sträcker mina händer mot alla er som tittar på TV just nu. Ta emot den helige ande. Börja dricka av den helige andes kraft. Så kommer han att fylla dig. Han kommer att lyfta upp din ande. Närmare hans ande. Och du kommer att få se skillnaden i din vandring med Jesus. Halleluja. Åh, när vi sjunger nu tillsammans.
Vi ska lyssna nu på till två sånger här. Så det kommer bli en underbar lovprisning och tillbedjan till Herre. Luber, du sjunger tillsammans med våra sångare. Med din ande ropar Abba, Fader, i Jesu namn. Herre, välsigna oss allihopa. Här inne i kyrkan här. Jag ber att du fyller på. Kvällen är ung. Det finns två härliga predikanter till som ska predika. Åh, Herre, kom med din närvaro och din kraft. Fyll på Jesus. Vi ber i namnet över alla andra namn. Namnet Jesus. Amen, halleluja. Amen, amen. Tack så mycket. Ni kommer åter igen, vet jag. Tack Soran. Härlig förkunnelse. Du talade om bra, bättre och bäst. Och så kom du att tala väldigt mycket om att dricka ur livets källa. Texten hämtar jag ifrån Jeremia 33 och den tredje versen. Där talar profeten lite likadant. Ropa till mig så vill jag svara dig och låta dig höra om stora och ofattbara ting som du inte känner. Tack käre Jesus. För att du ska röra vid oss också i fortsättningen. I Jesu namn. Amen. Det här bibelordet kom till mig för en tid sedan. Det var tidig morgon jag läste det. Och så kunde jag inte släppa den här bibelversen. Utan den höll på att arbeta inom mig om och om igen. Ropa till mig så vill jag svara dig. Och det fick till följd av att jag verkligen började söka Gud med tanke på den här bibelversen. För en tid sedan, ganska länge sedan, jag var tillsammans med en av mina bröder till Kina för en mötesserie. Och det var en spännande serie. Men så läste jag och så fick jag höra ett spännande kinesiskt ordspråk som jag tänkte berätta för er en liten stund omkring. Så här löd ordspråket. En vis man ser en möjlighet i varje omöjlighet. En dåre, säger kinesen, ser en omöjlighet i varje möjlighet. Det är lite skillnad hur man ser på det Gud har sagt. Gud, han vill att vi ska förstå att framtiden tillhör hans folk. Och lite om det kommer min förkunnelse att handla om den här kvällen. Framtiden är inte synden av världens. Framtiden är inte vår avsvurne fiende. Framtiden är Guds folk och Guds församling. Det är den verkliga framtiden. Men när jag höll på med de här texterna så började Herren röra vid min ande. Och jag hörde frågan i min inre värld. Vad ser du ske i tiden? Vi tvingas ofta se på svårigheter, krig, fattigdom, svält, hopplöshet. Men Herren, precis som vi hörde i Sorans predikan, vill låta oss få tag på någonting som är bäst. Inte bara bättre, utan bäst. Gud vill låta oss se stora och ofattbara ting hända i vår gemenskap. Ack, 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 säger en del.
Det har jag väldigt svårt att försöka ta till mig. Det ser ju så mörkt ut i vårt samhälle. Hela vårt land är i en djup kris och djupa svårigheter. Men ändå säger Herren, jag ska låta dig se ting som du inte känner. Jag tror att om Guds församling, om vi som tror på Gud, förlorar tron på att han kan göra det omöjliga möjligt. Om vi förlorar tron på det, då kan vi lätt bli sålda till hopplöshet, till hopplöshetens tankar. Jag var i Nordnorge, fick uppleva en fantastisk tilltal av Gud. Det var en torsdag morgon, 10:00. Vi var inte många samlade. Vi hade haft möte på kvällen och det hade varit fullt i kyrkan. Men när vi kom till bönemötet på tisdagen, då var vi kanske 12, max 12 stycken. Plötsligt började Gud tala. Plötsligt började Gud visa vad han vill göra i en kristen, i ett land som kallar sig kristet. Vad han vill göra i våra länder, i Norden exempelvis. Och så såg jag plötsligt detta evangelium om Jesus Kristus som går ut med kraft och styrka. Och ni har ju alldeles nyligen här i Sandviken varit med om en tragisk händelse förra veckan någon gång. En skjutning då en blind man träffas. En fruktansvärd händelse. Men nu ska du höra, då säger en del, vad ska vi göra åt landet? Ja, jag tror vi ska predika evangelium. Vi ska predika om blodets kraft att frigöra och lösa och lyfta. Och ni förstår att i den där visionen som Gud visade mig i Nordnorge, i en stad som heter Mosjön, så såg jag plötsligt på torg och gator över hela Norden hur de här människorna som är så gripna utav ondskan och ondskans makter bara lyfte sina händer. I händerna hade de sina vapen, skjutvapen, stickvapen, bomber. Och vad händer? Jag hör en sångskara som sjunger om rening i Jesu blod. Jag hör dem jubla inför Guds ansikte. Och plötsligt släpper de vapnen. Överallt släpper de vapnen. Det slår i gatorna, det slår i torgstenen. Och så hör jag dem börja prisa Jesus. Människor börjar lova Herren. Det var så många som försökte släcka elden. De prövade med allt mellan himmel och jord. Men lyckades inte. För när de gjorde det mest fruktansvärda för att släcka elden, det vill säga förfölja Guds församling, så började det blåsa en vind. Fastän jag har predikat i 60 år måste jag erkänna, jag hade aldrig sett den bibelversen. Förmodligen hade jag läst den. Förmodligen hade jag bara lyft på hatten och gått förbi den. Och tänkte jag, ja det var den det. Men den här gången så visade Herren mig det underbara bibelordet ifrån Saltarsalmen. Där det står att han gör vindarna till sina tjänare. Och så såg jag andens vind börja svepa in över hela vårt land. Från norr till söder, från öster till väster. Och jag blev så starkt förnyad i detta. Framtiden är vår.
Framtiden är din, älskade vän. Ja, men säger du, jag har så mycket kamp och så mycket lidande. Lyft blicken lite högre. Stirra dig inte blind på svårigheterna. Men fäst blicken på Jesus. Och när du fäster blicken på honom, då ska det stråla ifrån honom. Och så ska du bli så som Mose vart. När han hade varit med Gud på det heliga berget. Det var så det bara strålade omkring honom. Tänk, käre broder, när du träder upp och predikar, så rätt vad det är, så börjar folk se, var har han varit någonstans, den där Gert-Ove? Det bara lyser omkring honom. När vi tar emot Guds härlighet, då händer någonting med oss. Då börjar vi tro för nya ting. Då börjar vi tro för nya segrar. Då börjar vi räkna med vad Gud både kan och vill göra. Och så står det så underbart, när Jesus var i sin hemstads synagoga och predikade, så föll hans ögon på det mäktiga ordet: Herrens ande över mig, till han har smort mig till att predika sorgens budskap. Nej, det står det inte. Bra att ni är med. Han har smort mig till att predika glädjens budskap för de fattiga. Jag har en sån obändig längtan att få se någonting nytt bryta fram i landet. Och vet ni, jag tror att den gamle farbrun som står och predikar för er ska vara med och se väckelsen när den kommer i landet Sverige. Halleluja! Alltså Jesus, han har sagt, framtiden är er. Ja, det ser vi ju inte så mycket av. Alltså, församlingen minskar och minskar och minskar och minskar. Ja, men bara till en gräns. Sen säger Herren, nu får det vara nog. Och vet ni vad jag tror? Jag tror att Herren säger, nu får det räcka i Sverige. Nu får det vara nog med tillbakagång. Och jag tror att vi behöver få uppleva en mäktig våg av förnyelse i den helige ande. Jag tror att om vi börjar söka Gud så som Gud vill, då kommer vi uppleva det som skedde på 50-talet. Jag var och såg den väldigt mäktiga filmen om Jesus och den underbara som går nu på svenska biografer. Jag brukar inte gå på bio. Jag tycker nästan det känns jobbigt att gå på bio. Man ser, det är ingen som ser mig nu. Men nu var jag på väg in för att se den där fantastiska berättelsen om Jesus folket. Det var fullt, nästan fullsatt i salongen i Örebro. Plötsligt hör jag snyftningar här och var. Plötsligt upplever jag att Guds ande kommer över oss. Och så känner vi Gud, du är här. Och så sa Herren, det här är bara en droppe av det jag vill göra i Sverige. En liten droppe. Ja, det var inte så enkelt. Och det var många olika idéer. Och jag kan säga er att när Gud kommer och färde i våra församlingar, kommer inte alla att lyfta handen och säga halleluja, tack och lov. Utan de kommer kanske att säga, det här vill vi inte vara med om. Men det finns tillräckligt med folk som säger, det här är vår framtid. Det här är det vi vill vara med om. Och så kommer Gud att välsigna oss. Och så kommer vi att se Guds härlighet. Men när jag satt och såg det, så gick mina tankar till min första föreståndare. När vi samarbetade i Karlskrona. Det var pastor Georg Johansson. Jag hade förmånen att få vara med en riktig evangelistpappa.
Och så sa han, när Maranata kom, vet ni. Ja. Och det var ju så starka möten. Så härliga möten. Då sa inte han som alla de andra, passa er för det där. Det är farligt det där. Han sa inte till medlemmarna, ni får inte gå på Maranata-mötena. För det är någonting som inte jag riktigt förstår. Han sa istället, Birger, Nils-Erik, åk ut på Maranata-mötena. Lyssna vad de sjunger. Ta med er budskapet hem. Och så låt oss få ha samma härliga ande i vår församling. Ingen ska behöva lämna vår församling för att det har kommit en ny församling som arbetar. Vi välsignar dem. Vet du, jag tror att vi har förstört väldigt mycket. Men vi har tyckt till om allt och alla. Och därför är jag övertygad om att i framtidens väckelse som kommer mycket, mycket snart. Jag talar inte om 10 år framåt. Jag talar om betydligt kortare tid. Och jag tror, förstår ni, att när vi ser den väckelsen bryta fram, då kommer vi att möta dem där som jag såg liggande på knä, på gator och torg, med lyfta händer. Armarna var fulla av nålstick efter droger och missbruk. De var mer blåa än normal färg på kroppen. De var fulla av tatueringar. De var fulla av märken ifrån ett gammalt liv. Men någonting hade hänt där inne. Jesus hade renat dem. Jag ska aldrig glömma då jag var på ett möte i Betelskeppet i Göteborg. Det var oerhört intressant. Och så på morgonen, ja, vi hade 2 möten där. På morgonen var det någon som stack in en Göteborgsposten under dörrspringan. Och jag tog tidningen och jag läste. Och så är jag lite märklig, för jag vill gärna läsa de roliga historierna först. Det är skamligt, men så gör jag. Så jag börjar bakifrån. Ja, för de låg där, det trodde du inte, nej. Men nu vet du det. Och jag läste en rolig historia. Tänkte, den ska jag berätta ikväll. Den var så bra! Så jag sa, det var nämligen så att det var en broder, han var tatuerad till och med uppe i pannan. Han var blå överallt. Och så sa jag, hoppas inte du blir ledsen nu. Men nu tänker jag berätta en härlig liten historia jag läste idag på morgonen. De tittade på predikanten. Alltså, han skulle vara gudfruktig, läser han historier. Ska han berätta historier också? Han skulle vara gudfruktig den där. Och så berättar jag storyn. Det var mamma som gick med sin lilla flicka efter badstranden. Och så får flickan syn på en sån där broder som är full, eller man full med tatueringar. Då tittar flickan på mannen, på mamman. Och så säger hon, hör du mamma, om du ska gifta om dig någon gång, kan du inte ta en sån där gubbe med bilder på? Alla skrattade utom han som var tatuerad upp över hjässan. Så sa han, får jag säga några ord? Ja, visst får du det, sa jag. Och jag blev lite skraj, för jag tänkte, tänk om han tog illa vid sig. För jag ville ju inte liksom skämma ut honom. Då sa han så här, ja, jag blev gripen av den här storyn, sa han. Jag blev tagen när jag hörde det. För du förstår, och så tittar han. Den där bilden och den där bilden, den bara påminner ju om elände. Jag skulle så gärna vilja ta bort det, men jag har varken råd. Och jag vet att det är smärtsamt att göra det. Så det får vara som det är. Men så sa han, och så sprack han upp i ett leende. Ja, det var en sak som var ännu värre med mig. Det var att någon
hade märkt mitt hjärta. Någon hade tatuerat mitt inre. Men de tatueringarna tog Jesus bort då hans blod flöt igenom mig och jag blev förlåten och renad. Jag har aldrig kunnat glömma den historien därför att den talar om vad verklig frälsning är. Vi kommer att möta massor av sådana här människor som har så mycket tragiskt i bagaget. Men vi har kraften. Du sa det. Gud gett oss den heliga ande. Vi har kraften att lösa dem. Simon och mig. Kommer ni ihåg det där mötet i Smålandskonferensen? Då en man helt svartklädd, svart i hela sin varelse, kommer in. Vi var många runt omkring att be. Men det var jättesvårt att komma igenom. Och den ena efter den andra bara försvann. Och till slut stod vi tre ensamma. Kommer ni ihåg vad ni sjöng? Just det. Ni sjöng om blodet. Och medan ni sjöng om blodet så började Gud röra vid mannen. Och rätt vad det är så får jag en sån helt vansinnig idé. Jag tar Bibeln och klipper till honom i skallen. Och så säger jag, nu ska jag lösa dig i Jesu namn. Det går 3 år. Jag kommer till västkusten. På morgonen möter mig en trevlig kille. Klädd i kostym och vit skjorta. Då säger han, känner du igen mig? Jag är ledsen, jag gör nog inte det, säger jag. Kommer du ihåg den där mannen som kom in? Vet du vad jag är ute efter? Då berättade han, jag hade en kniv. Och Satan sa till mig, stick kniven i predikanten. Låt honom inte få leva en dag till. Men så var det en underbar atmosfär där. Ni sjöng och så jobbade vi tillsammans. Så drevs anden ut. Vi kommer att behöva driva ut många onda andar i morgondagens Sverige. Vi kommer att behöva se Guds härlighet flöda genom oss på så starkt sätt så att vi aldrig har sett det tidigare. Framtiden för Sverige är att vi behöver se den heliga ande över oss. Jag fick en påringning utav en väldigt fin och aktad broder, profet i vårt land, böneledare. Han gråter, så säger han, förlåt mig att jag stör dig. Du stör inte mig. Och så sa han, berättade han, vad ska vi göra för att komma igenom till en riktig väckelsetid? Vi talar om väckelse, vi sjunger om väckelse, men vi har inte genombrottet. Vad ska vi göra? Och så berättade han hur han kände det. Och jag hade den här upplevelsen så färsk ifrån Nordnorge. Och jag berättade för honom. Då började han tala i tungor och prisa Gud. Och så bestämde vi, nu ska vi mötas i oktober. Och så ska vi börja begära av Gud. Vet ni vad vi har sagt? Vi har sagt, nu måste vi ta det på allvar. Läget i vårt land är så allvarligt. Så om ni förstod allvaret, då skulle ni börja fly till bönemötena som aldrig tidigare. Vad var det som skedde under 50-talet? Jo, folk gjorde upp sina synder. Då fick den väckelsen höra
om man sa om den, det är bara en konstig bekännelseväckelse. Låt oss sopa bort det. Och så sopade man till både förkunnarna och budskapet. Men vet ni att under de 4 åren som den pågick som starkast, vet ni att medan de som redan var omvända sökte Gud på nytt igen, blev 5800 döpta och lagda till församlingarna i Sverige. Det är därför jag tror att vi behöver öppna våra hjärtan. Vi behöver säga till Jesus: Jesus, jag står här vid din sida och jag vill att du ska använda och bruka mig. Alltså, vi kan inte längre bara tro att livet som predikant är en räkmacka. Det är det inte. Jag tror att du, min käre broder, som leder församlingen här, du har fått smaka att det är ingen räkmacka. Det är ingen glidresa. Utan vi vet att det här är kamp och strid. Men det säger jag, att vi, om vi håller ut i striden, kommer vi att se seger. Framtiden är vår. Framtiden är din. Du som tycker att du har misslyckats gång efter gång, sluta se på misslyckandet. Se på Jesus, trons hövding och fullkomnare. Och så ska du få uppleva Guds gränslösa nåd. När jag och Soran ute, så hör jag ständigt Soran säga: vi måste se fler människor bli frälsta. Och vet ni, jag vet, jag är absolut säker på att väckelsen står mycket nära oss, om vi nu förstår att ta det på allvar. Det känns egentligen fantastiskt att få säga det till den här församlingen. När vi hade varit i Nordnorge och hade upplevt detta enorma tilltal, jag har inte tagit allt på långa vägar, så skulle jag predika i Mo i Rana på kvällen. Och jag sa: är ni ledsna om det inte blir någon riktig predikan, men det blir en profetisk hälsning. Och så frambar jag hälsningen. Kyrkan var packad från golv till tak. Varenda hem bara böjde knä. Bara böjde knä. Man grät och man ropade till Gud. Mascaran flöt i människorna, i kvinnorna. Gubbarna såg ut som om de hade fått stryk. För de var tårdränkta. Det var en väckelseluften. Och vet ni att om Gud får komma över oss de här dagarna, så kommer Sverige att se förändring. Får jag bli riktigt, riktigt tydlig? Politikerna står rådlösa. Polisen står rådlös. Militären kommer att stå rådlös. Vi pratar om starkare straff, längre straff. Vi vet att det ändå inte kommer att räcka. Statsmakten är under den ondes våld. Men så hör jag Herren säga: jag ska ge er en ny tid. Jag ska komma ibland er på ett nytt sätt. Och vet ni, när jag hörde Herren säga detta, så sjönk jag ner på mina knän. Jag vet inte, jag tror det är väldigt många år sedan jag grät så mycket som efter den upplevelsen. Så skulle jag komma predika på några olika ställen, bland annat Smålandskonferensen. Och jag jobbade och slet med en predikan. Herren sa: det där ska du inte tala om. Jo, men det tänker jag göra. Är det du eller jag som bestämmer? Ja, Herre, det är ju du. Men vad ska jag predika? Jag gav dig en upplevelse.
Det ska du framföra. Ja, men herre, det var ju, gällde väl bara Norge. Ja, som jag hörde, hur dum får man bli? Tror jag inte Herren sa det, men jag upplevde det så. Hur dum får du bli? Förstår du inte att jag har gett ett budskap för hela Norden? Så predikade på Smålandskonferensen. Precis samma. Folk böjde knä överallt. Du vet hur det ser ut. Mittgången var full av knäböjande människor. Var fullt överallt. Så kom jag till Åland. Predikade samma budskap. Och anden full så det bara sprakade. Den föll så starkt i Åland. Så att vi nästa år planerar en nordisk väckelsekonferens på Åland. Vecka 32 på Åland. Då kommer vi att ha en underbar konferens. Vet du, jag är övertygad om att nu är tiden inne för Gud att göra någonting utöver det vanliga. Orta parintoliani ashakados. Min tid har alldeles strax gått. Men ja, alltså jag blir så tagen. Du vet, käre broder, att när du var predikant borta i Hudiksvall så var jag hos er. Och jag talade om kyrkan fullpackad. Vet du att den morgonen så visade Gud mig på nytt igen. Kyrkan i Hudiksvall. Det här har jag visat dig tidigare. Det här är bara en av modellerna. Jag såg församlingar som är fullkomligt vilsegångna idag. Fullkomligt vilsegångna. De går sin egen väg. De skriver om Bibeln utan att blinka. Det är hur enkelt som helst för dem. Och de tror att de ska få folkets välbehag över sig. Det må hända att de får, men de lär inte få Guds välbehag över sig. Så upplever jag bara att de här, flera av de här församlingarna, som står mitt i sorgen och nöden, söndertrasade på grund av att förkunnare och styrelsemedlemmar, de vill inte ha med Gud att göra. De sa: Jesus, du får vara här på våra villkor, men inte på andens villkor. Och så sker det. Och jag ser att plötsligt blåser den där vinden och den där elden igen. Och så tar det fyr i församling efter församling. Jag såg predikanter. Jag vågar säga det här. För jag såg predikanter som bara föll på knä och sa: Gud, förbarma dig över oss. De kände sig trasiga och sönderslagna. Älskade vänner, i den gamla pingstförsamlingen här i Sandviken, lyssna vad jag säger er. En ny tid är på gång. En ny tid är på gång. En ny härlighet är på gång. Och det kommer inte att dröja länge. Till slut. När jag hade sett det här och ännu mycket mer. Jag kanske tar upp en del imorgon också. Men när jag hade sett det här. Så hör jag plötsligt. Alltså jag ser tidningsrubrikerna. Vet du vad de skrev? Vet du vad det stod? På Expressen och Aftonbladets löpsedlar. Märkliga ting händer i de kungliga slotten. Medlemmar i kungafamiljen blir frälsta.
möter Jesus. Och så flyttades jag för ett ögonblick in i den värld där diplomaterna bor. De satt och skrev. Jag kan ju inte många språk. Ändå förstod jag vad de skrev. De skrev: i det här landet där vi är satta att vara representant för vårt land måste vi rapportera. Någonting märkligt sker. Folk börjar tro på den där Jesus. Det är en religiös väckelse utan sans och måtta. Och så hör jag Herren säga: Sverige, Norge, Danmark, Finland ska få bli fristad. För hundratusentals människor som är jagade i Europa. Jag vill göra det igen, sa Herren. Sverige och Nordens länder ska få vara en fristad. När jag sa det och berättade det på Åland, då hände någonting i andevärlden. Då sa de: vi måste vara med. Cortina parantoria shagambara. Vågar ni tro på väckelse? Jag vet att jag vill hålla den här predikan så här. Därför att nu ska jag vara riktigt ärlig mot er. När folk har velat kalla mig profet då har jag sagt nej, nej, nej. Och nu säger jag det under tårar. Herren kom till mig och sa: hur länge ska du stå emot? Hur länge tänker du säga nej, nej, nej? Jag har kallat dig för en speciell uppgift. Jag har kallat dig för att vara med och rädda det här landet. Ja, men herre, jag är 80 år. Och sa Herren: det hör inte hit. Hur gammal du är. Vad som hör hit, det är om jag får fylla dig med min kraft. Då kapitulerade jag. Vet ni varför jag var rädd när folk ville kalla mig profet? Jag mötte en hel del som kom till och med en slant i handen. Har du ett budskap åt mig? Det är ju förskräckligt. Det går inte till så. Men idag vågar jag säga att jag predikar en profetisk predikan till er. Vi kommer att gå in i en ny tid. Och det allra sista jag hörde, det var en jubelbasun som ljöd. Och så kommer han på himmelens skyar och hämtar oss hem till himlen. Och då lyfts vi upp i luften allihopa och möter Jesus på skyarna. Halleluja! Oj, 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 oj. Är du med? Tänker du vara med? Tänker du ha någon frukt med dig? Nu ska vi börja vinna människor för Gud. Nu får det vara slut med det där egna välbefinnandet i första hand. Bara jag har det härligt. Bara jag har det bra. Herre, vi vill leva i det som är bäst. Allra bäst. Amen. Ska ni gå upp igen? Jag är alldeles strax klar. Framtiden är vår. Framtiden för Sverige är vår. Du har satt tonen till hela den här kvällen, Herre. Du har talat. Vi har hört din röst idag. Och vi känner, underbar Jesus, att du har ansett oss förtroende, försoningens ämbete. Det är så stort, Herre,
Vi kan aldrig förstå det. Och jag, lilla jag, får stå här tillsammans med de här bröderna som far ut över hela världen. Men jag är så glad att jag vet att jag talar till Sveriges folk idag också. Jag har känt det i mitt hjärta inför de här mötena. Det är Sverige, Sverige, Sverige. Det ligger så starkt på mitt hjärta. Och jag undrar, Birger, om den heliga ande har skvallrat vad han har talat till mig. För du talar precis. Flera, flera. Jag ska säga så här. Idag, mina vänner, behöver vi höra Guds röst. Vi behöver höra hans röst i alla de här rösterna. Allt detta destruktiva som kan göra att vi tappar fokus på Jesus. Vi lyssnar till all olycka, allting, och vi blir så upptagna. Och genom de här vågorna av olycksbådande röster så finns det en röst som vill nå ditt och mitt hjärta, så vi hör vad anden säger till församlingen. När Herren talade till Johannes på ön Patmos om de sju församlingarna, när var liksom svaret på hur de skulle kunna förändra sina församlingar, hur de skulle kunna förändra sina liv. Och på slutet så står det: den som har öra hör vad anden säger till församlingen. Nu är det så här att flera morgnar under en månads tid har jag väckts på morgonen precis när jag ska till och vakna. Och en morgon så hör jag. Jag hör en röst säga: jag hör bruset av regn. Och när jag hör liksom Guds röst, då går jag till böneplatsen. Jag söker mig till uppenbarelsetältet. Och jag går dit för jag känner: nu vill Herren tala. Då kommer vi till Elia, som ni känner till. Elia som stod inför detta enorma uppdrag att göra upp med Baals profeterna. Och mina vänner, Baals profeterna, det är de som står emot den heliga ande. Det är de som vill döda profeterna. Vet du om det? Det är det som pågår i vårt land. Vill döda det profetiska ordet. Nu ska det vara slut på det. Men Elia, han hade kontakt med Gud. En man bad och det regnade inte. En man bad och det regnade. En rättfärdig mans bön, när det bes med kraft, mina vänner, kan förändra. Och om vi nu är många, hur ska det då bli i det här landet? Jag tror att Sverige, Sverige, Sverige. Och alldeles snart ska jag kalla upp min syster Margareta. För att det är så här att Margareta, hon sa, jag har hört den här profetian, den här uppenbarelsen som hon har fick många år sedan tillbaka. Där hon såg en marschorder i det här landet. Hon såg, jag tror att vi kallar upp dig Margareta. Du får berätta. Och jag tror att du blev berörd när Birger talade om Sverige, Norge, Finland, Nordens länder. Och det var så oerhört starkt. För att när Elia, han hörde bruset av regn, men han hade inte sett det än. Men han förberedde människor: jag hör bruset av regn, börja förbereda er. Och det är det, förberedelsetid. För regnet är på väg, mina vänner, i det här landet. Regnet ifrån himmelen som vi har hört om här. Som blir en förvandlande kraft som kommer att förändra. Och då kände jag så här. Det profetiska ordet, det ser liksom längre fram. Men det profetiska rösten, det vill förbereda människor på vad komma skall. Och när du, Birger,
berättade om den enorma upplevelsen i Jordanien. När du kommer hem hit till Sverige och berättar om att Gud har sagt, säg till Guds folk, en väckelse från Treriksröset i norr till Smygehuk i söder, Göteborg i väster och Stockholm i öster. Hur många gånger har jag inte hört dig, Birger, säga det här? Och jag tänkte första gången jag hörde det, då tänkte jag så här: jag hoppar på den vågen. Jag tar emot profeten för att han är en profet. Och på den vägen är det. Men det är många, mina vänner, som börjar, ni drömmar det där. Ni drömmar det där. Din drömmar det där. Men jag ska tala om för dig, det är kanske drömmarna som kommer att stiga fram nu. Det är kanske de som hade ett bud från himmelen. Prisat vare Herrens underbara namn. Och då kände jag i den här drömmen att, men nu är det marschorder. Gud har en marschorder i det här landet. Och vad var det du såg, Margareta? Jag har hört så härligt här om den heliga ande. Alltså. Det var det helt fantastiskt. Ja, jag hade en dröm, det var några år sedan det här. Jag stod på ett ställe, jag tyckte faktiskt att det var en kyrka, men den hade inget tak. Jag tyckte faktiskt att det var, att jag såg ut över ruinkanter. Jag kan inte förklara, för det var liksom skymning. Jag stod där med en massa människor, det var inte så många som var framför mig. Helt plötsligt, så jag ser en man som står lite längre bort. Jag tycker jag känner den mannen, tänkte jag. Jag tyckte, han stod där hela tiden. Helt plötsligt så bara fräser det till något otroligt. Och alla vi blir beklädda med kraft ifrån höjden. Det kommer som mantlar som är som eldslågor. Jag kan inte beskriva manteln alltså. Men vad som miljoner, det går inte. Det var materia som det går inte att beskriva. Kraft. Det var som miljarder diamanter gnistrade. Och alla blev klädda i den här kraften. Och, på det, och då, på ett nu, så ställdes alla på rad. Var en stor skara framför mig. Och sen var det ju massor bakom mig. Jag såg bara framåt. Och den där mannen som stod där. Och det var en enorm upplevelse. Vi bara fräste till alltså. Vi ska bli beklädd med kraft. Amen. Ifrån höjden. Amen. För vi har ett uppdrag. Amen. Och när jag stod där. Så där vi var på en rad alltså. Och så började mannen där. Och jag vet inte de här militära termerna. Men jag förstår på stället marsch. Vi stod så här. Han började och vi började också trampa takten så här. Och så stod vi ett tag och sen vände han om och så gick han. Och så sjöng vi. Vi ska vandra för Kristus i Finland, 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 sa det först. Nu ska vi vandra för Kristus i Norge, Norge, Norge. Vi ska vandra för Kristus i Sverige, Sverige, Sverige. Och jag har en stark känsla av att det var Danmark också. Och så gick vi. Och det vet vi var övervinnarna. Vi var mer än övervinnare. För vi gick över land och hav. Vi gick över stock och sten, berg och dal. Och vi inrutade hela Norden. Där du sa, det hela Norden. Och det är fantastiskt. Så det kommer, ja, jag känner det. Jag vet, vilken kraft alltså. Det har vi inte känt förut. Men det här Gud har i beredskap för oss. Så vi är övervinnare och vi ska gå ut över hela Norden. Halleluja, amen. Fortsätt du. Ja, jag fortsätter. Det är så härligt med bekräftelser. Och det är marschorder. Det är marschorder. Jag känner liksom hur man står bara och väntar och väntar och väntar. Man känner benen rör sig. Nu är vi på väg, mina vänner. Vill du inmönstras i den armén? Är du med ikväll? Vill du vara med i den? Då, och vi pratar till Sverige. Vill du vara med i Sverige? Det här är svaret för Sverige. Och jag kan inte förstå, Birger, hur kunde du? Jag vaknade också en morgon igen och får uppleva denna enorma kraft som ska beklädas Guds församling. Och i den där smörjelsen, då ser jag alla de här människorna ute på gatorna. Gator och torg och grejer. Jag har skrivit ner det så du kan se det. Och helt plötsligt vrids knivarna ur händerna på dem. Skjutvapnen vrids ur händerna. Och de börjar lyfta sina händer mot en levande Gud. Mina vänner, Gud har talat nu. Och det talar Birger om här nu. Jag måste visa Åsa. Ser du vad Herren talar till mig? Vi är på helemark, mina vänner. Såran, halleluja. Prisat var det Herren. Amen, halleluja.
Det är på gång någonting nu. Segerpilen, den har satt, den sitter på bågen nu. Nu är det Sverige som gäller. Sveriges folk. Och jag har också någonting i mitt hjärta. Herdar, ni herdar i det här landet som har lagt ner staven. Ni herdar som har blivit sargad. Ni har blivit slagna. Ni har blivit till intetgjorda. Ni sanna herdar som jag, Herren, vill bruka i det här landet. Herren säger till dig, ta upp staven igen. Och börja gå med dem som går. Herren kommer att hela herdarna i det här landet. Gud behöver herdar, mina vänner. Han behöver herdar för församlingen. Herdar som har omsorg om fåren. Du läser i Psaltaren 23. Herren är min herde. Mig skall intet fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där han finner ro. Han vederkvicker min själ. Där, mina vänner, han dukar ett bord i våra ovänners åsyn. Och då ser jag detta. Jag ser alla de här tjänstegåvorna som Gud har satt i församlingen. De goda herdarna känner av tillståndet i församlingen. De känner när församlingen mår dåligt. De känner när det är dags. Nu håller de på att somna. Då måste evangelisterna komma. Och då dukar han det bordet. Och så sätter vi fart igen. Och så ser han också att det finns människor här som har missionskallelser. Då måste apostlarna in här och berätta. Och så ser han också när det är brist på kunskap. Folket vandrar tygellösa i brist på kunskap. Då kommer läraren in. Då kommer läraren. Och då sätter han besticken i händerna. Och så är vi på väg igen. Vi måste, mina vänner, ha alla de här tjänstegåvorna. Som gör de alla heliga skickliga till att utföra det här tjänarvärvet vi kallar till. Håller du med mig? Säg amen. Håller du med mig, Soran? Absolut. Jag är inte någon villfarelse nu här inte. Nej. Och jag ser, jag hör. Herdar för Guds församling. Det var herdarna som vakade på natten över sin jord. Det är de som har omsorg om fåren. De som inte tillåter fienden på något sätt komma in och störa. Gode Gud i himlen, nu behöver vi kalla på arbetare till skörden. Vi behöver kalla på dem som kanske har blivit lite illa tilltygna. Ja, så där var det, Simon. För det är så, vi finns lite till mans kanske. Vi kanske känner igen oss lite till mans här. Hur vi har blivit missförstådda. Hur vi har blivit bortkastade. Hur vi har blivit nedbrutna. Det är inte så lätt alla gånger. Kommer ihåg en gång jag hemma där i... Säg till mig när jag ska sluta, men jag har lite tid kvar. Hemma där jag bodde då i skogsbyn. Jag blev så väldigt illa behandlad, överfallen av en person som började... spy ut galla över mig, liksom tala om hur hemsk jag var och hur dålig jag var och allt det där. Och jag var mitt uppe i ett hem och höll på att hjälpa henne, för hon hade fått sot eld fläkten. Och jag kände och jag gick hem och jag blev sjuk. Jag blev så sjuk. Så kommer Margareta, hon visste ingenting om mig. Hon bara fick för sig. Hon hade fått ett ord hemma. Vad ligger du här för, Elia? Stig upp! Det är många Elia som lägger sig under ginsbusken och vill dö. Det blir så. För de här andemakterna, det är dödsandar. För de vill döda den levande Gudens församling. Men nu måste det bli ett slut på det här, mina vänner. Nu måste vi resa oss som en församling. Det är slut på det här nu. Nu ska vi följa den levande Guden och vi ska ha blicken på honom, trons hövding och fullkomnare. Eller hur? Amen, halleluja! Nu ska vi resa oss i Jesu namn. Och jag minns en gång jag var så illa, jag kände mig så nedbruten. Och det var massor av saker som hade gjort mig illa. Och
Då kommer Gert-Ove skjuten ur en kanon. Jag var på bönemöte uppe i Trosgnistan där. Och han klättrar över alla människor. Och då säger han, nu är det dags för dig att ta tag i staven, sa han. Amen, halleluja. Och den gången ska jag berätta för dig. Det var inte Gert-Ove Liv som pratade. Det gick som en... Oh, det sköt in i mitt innersta. Och då hörde jag hans röst. Vem, Maj, vill du följa? Vill du följa mig? Det är det handlar om. Vill vi följa Jesus idag? Det var så starka saker det här. Titta på David och Goliat. David, han hade varit hemma hos pappa. Han hade varit trogen där. Han hade kämpat mot björn och varg. Han hade omsorg om fåren. Och så blir han av pappa. Nu får du gå ut och understöda dina bröder. För det är kris. De måste ha mat. Och han kommer ut till sina bröder. Man känner hede hjärtat i David. Så kommer han där. Och så hör han någonting. Vad är det här? Det är någon som smädar den levande gudens här. Den där herren som låg i skyttegravarna. De var ju helt tillintetgjorda. De bara Goliat, han kom och skrek. Och de bara flydde undan, de här bröderna. Men han... Och så kommer bröderna och säger, aha, vad kommer du hit för? Är du hit för att titta på? Är det här? Och börjar förnedra honom. Han lyssnade inte på det. Han var fokuserad på, det är någon som smädar den levande gudens här. Och det går inte jag med på, tänkte David. Han hade hämtat 5 slipstenar som hade legat där i bäcken och slipats mot varann. Och det la han i sin hederväska. Och när han kommer där nu då, kommer Goliat stor och stark. Och smädar och han skulle döda honom. Men så säger David, vet han, han var bara fokuserad på en som smädade den levande gudens här. Och då tog han upp en sten. Och det säger mig, ett hjärta och en själ behövs bara en sten. När alla de här tjänstegåvorna står enade, då är man som en enda man. Du kommer emot mig med svärd, spjut och lans. Men jag kommer emot dig i Herren Sebaots namn. Och vi säger, vi kommer emot dig Satan i det här landet. Goliat som skriker i det här landet. Vi kommer emot dig i namnet Jesus. Nu ska det här landet bli förvandlat. Men jag tror att det finns en sak vi måste göra, mina vänner. Varför ser det ut som det gör i vårt land? Jo, det är vi har skuld. Vi som skulle vara landets sköldar. Vi började kompromissa. Vi började backa. Vi var rädda om våra positioner. Vi höll på med det ena och det andra. Och vi blev inte slagkraftiga. Men nu måste vi resa oss, Birger. Nu reser vi oss. Tänk när du säger det här. Jag såg hur knivar och skjutvapen vreds ur händerna. Jag såg det. Och du såg det uppe i Norge. Herren har talat till oss. Svaret för Sverige idag. Det är du och jag. Nu gör vi upp med alla kompromisser, mina vänner. Nu gör vi upp med allt som är emot den heliga ande. Nu går vi skuldra, skuldra. Sida vid sida. Vi krokar arm nu. Med vännerna på Sverigevisionen. Jag tänker Sverigevisionen som kommer att vara en profetröst i det här landet. En profetröst i det här landet. Så folket igen hör Guds röst. Jag ska avsluta med Zacharias. Jag har tänkt mycket på Zacharias i templet där. Det var ju hans tid att få vara där och göra tjänst i templet. Och allt folket stod ute och väntade naturligtvis. Så kommer en herrens ängel och talar till Zacharias. Att han ska få föda en son. Och den sonen ska gå före Herren i Elia, ande och kraft. Men Zacharias, han var döv för Guds tilltal. Och är man döv för Guds tilltal, då blir man stum där ute. Har ni känt den här stumheten ibland? När det kommer in i vissa, vad stumt det är.
Jag är uppväxt i gamleboningar där vi bara jublar och ropar och halleluja och alltihop. Vi vet ju inte till oss hur mycket vi vill ropa halleluja. Och jag menar, och så, nej men mina vänner, är det inte dags? Är det inte dags att vända om? Göra upp med det som hindrar dig och mig. Och jag tror faktiskt, vi som är här idag, att vi har ett stort ansvar tillsammans för Sverige, Sverige, Sverige. Jag tror på läkedom. Jag tror på helande. Det kommer att bli helande där vi går fram. Helande, mina vänner. Sjuka blir helade. Vi hade en kvinna satt här, nyfrälst kvinna. Är det många, är kort om tid? Vad är kort? Får jag fortsätta bara lite till? Hon hade ju, har ju nyss blivit frälst här, Linda. Alice hade tagit hand om henne. Hela hennes familj var raserad. Barnen var fråntagna. Det sista barnet de tog, då låg hon, då ammade hon den lilla flickan. Och man kommer att ta det. På grund av att hon var i drogmissbruk. Nu har hon blivit frälst. Och nu håller familjen på att bli upprättad. och det är ju fantastiskt. Och jag måste vittna. Hon vittnade på gästabudet vi hade här. Hon vittnade där. Ja. Och Gud, han kommer över henne. Och det var en natt då Satan attackerade mig, sa hon. Men då sa jag, nej, nu får det vara slut. Nu får du hjälpa med Jesus. Och då kom Guds kraft över henne och fyllde henne med ett vatten. Det var kraft och omslöt henne. Det var liksom som en ström av vatten som kom över henne. Heliga ande. Och inte nog med det. Så började hennes käk röra sig. Kändes skönt. Den bara snurrade käken. Och efter detta så får hon uppleva hur Herren hade byggt upp en käke som var trasig. Hon hade fått nytt käkben. Nej men vänner, halleluja. Vad ska vi göra nu? Det här är ju underbart. Visst är det en bra början det här? Visst är det Ulf, halleluja. Prisat var det Herren. Och han ler, Ulf, vet du. Oj, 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 han har så mycket, mycket. Åh, halleluja. Han öppnade dörren för heliga ande. Han stängde inte dörren, han bara stod i dörren. Välkommen, sa han. Det är de hemmen vi behöver ha. Det är de vi behöver nå i det här landet. Och det finns. Till sist ska jag berätta om en tragisk händelse. Vi var på en plats, Margareta och jag hade möte. Vi var faktiskt i Trästa friförsamling. Och det kommer det. Då berättar jag om hur vi i gammelboning hade fått öppna ett bönehus som hade varit jämbommat. Och så börjar Kerstin berätta om hur man ville sälja det här bönehuset till Trästa. Det är ingen idé. Det var bara hon och hennes mamma. Men Gud hade talat till henne att han skulle komma. Så hon bad i 3 år. Och så blev det. Det var lika gammal boning. Det var det. Ni vet de här gamla böneplatserna. När vi blev frälst, en hel syskonskara. Då gick vi till vår gamla söndagsskola. Och det var lika där. Då efter det här mötet så kommer det en man som säger till oss så här. Jag måste få prata med er allihopa, jag sa han. Jag måste få säga någonting. Då säger jag, tack gode Gud att ni har tagit hand och axlade ansvaret för de gamla böneplatserna. Jag har varit med och spikat igen 20 bönhus, säger Karl. Därför att jag var ordförande i en församling. Och jag kunde inte annat. Ska vi spika igen bönhuset för att vi tycker att det håller på att bli tomt? Vi väntar på en väckelse. De som var på väg. Och i de här gamla bönehusen. Det finns en skörd där. Vad ska de ta vägen nu då? Men man såg. Jag måste berätta. Och sen var det en annan som berättade om fasadbelysning. Jag avslutar med det nu. Det var en man som hade skrivit en. Det var en gammal skrift. Och han såg en kyrka. Det lyste lite grann.
Och han var i nöd. Han kom fram till kyrkan och försökte ta. Det var liksom fruset låset där. Det var han var i sån nöd, han måste få komma in. Det var så, han var så, hade sån nöd. Så kommer det en man där och öppnar. Och mannen började, ja, jag har sån nöd, kan du hjälpa mig? Men när den mannen började tala så var det som iskyla. Det var inte den här varma värmen ifrån. Men så säger han så här. Men det fanns en liten stuga, en liten grå stuga alldeles intill. Och dit gick jag in, sa han. Det här är en verklig berättelse. Dit gick jag in. En gammal, verkbruten kvinna. Men där var hjärtat, sa han. Där kände jag hur Jesus var, sa han. Och där fick jag hjälp. Och vad han säger här till oss alla. Se till att det inte är bara fasadbelysning. Det var starkt. Förstår ni, mina vänner? Se till att vi inte bara har fasadbelysning. Så det ser ut som vi lever. Men Birger, gode Gud. Hela den här församlingen skulle böja knä nu. Vi skulle viga våra liv till Gud här och börja här nu. Vara föredöme för Sverige. Vi kommer ut i Sverige. Åh, gode Gud i himlen. Nu måste jag sluta för nu är tiden snart ute. Halleluja. Vad ska vi sjunga nu? Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra nu? Kom upp här. Jag vet inte hur vi avslutar ett sånt här möte. Men du förstår, jag har fått så mycket bekräftelse på att allt det Gud har talat, det är han. Det är hans röst vi måste höra. Då vågar vi handla på det. Det kan vara att du står och sjunger och du får en sång. Och en strof i sången gör att, oj, det glimmar till. Gå till böneplatsen, för den finns här. Och Gud vill tala med dig. Han försöker så många gånger tala med oss. Men vi bara tror att det är något underbart vi får höra. Men han vill nu stanna upp så han får tala med dig. Får ni ut någonting av det här? Fantastiskt. Underbart. Jag ska be sångarna att komma upp och förbereda sig. Men innan de sjunger så jag fick ju en profetia av Britt Zachrisson. Jag vet inte om ni känner henne. Hon bor ju i Alingsås. Och så det är precis en bekräftelse som vi har hört. Och jag tänker bara, det tar bara 2 minuter att läsa det. Jag ska bygga min församling och dödsrikets portar ska inte bli henne övermäktig. Mitt rike ska nu byggas med min kraft och med min ande och min eld. Alldeles nya högre vägar. Jag sänder nu min våg med alla nådegåvor och en våldsam kraft och visdom. Jag tar bort det mänskliga för att ge er det övernaturliga. Jag tar bort människotankar och sätter dit mina tankar. En mäktig våg, en mäktig vind kommer från himlen och reser upp vårt land igen. Med liv och övernog, med läkedom och frihet. Allting kommer nu bli nytt på varje område av våra liv. En övernaturlig visdom, en övernaturlig vägledning. Min ande kommer nu att ta över. Och han ska föra sitt folk in i allt det han har bestämt. För nu ska allt fullbordas, för Jesus kommer snart. Och nu ska den sista skörden bärgas. Därför bekläder jag nu mina barn med kraft och eld. Och kommer att ge dem allt de behöver för att kunna fullborda min vilja. Jag lyfter er upp på ett mycket högre plan. Där ni ska få se och höra allt det jag har tänkt och bestämt för denna sista tid. Jag ska föra er fram i segertåg. Bli stilla och besinna att jag är eran Gud. Som är med er alla dagar. Alla dagar. Jag är vägvisaren, hjälparen, befriaren, förlossaren, läkaren, försörjaren. Mina älskade, frukta ingenting. Ingenting, för jag är större och mäktigare än allt och alla. Och så stå upp vår ljus. Till ditt ljus kommer nu och min härlighet går upp över er. Mörker övertäcker jorden, men över er ska min härlighet och ljus gå upp. Jag vill också ge er nya mantlar och ta över er
de gamla och slitna. Gör det därför inga bekymmer, för jag har allt ni behöver och allt är under min kontroll. Jag tycker det är så fantastiskt. Halleluja. Amen. Låt oss nu sjunga tillsammans och så på slutet så ska jag vilja be Birger att komma fram hit och så ska vi be. Det är bara några minuter kvar och visst har 3 timmar gått väldigt fort. Det är inte ofta man sitter i en kyrka för 3 timmar, men just nu så känns det att det är precis som Maj sa, Gud har börjat någonting nytt med oss här. Helig mark, helig plats, så varsågoda och led oss. En mäktig våg, en mäktig vind. En mäktig våg, en mäktig vind. Kommer från himlen. En mäktig vind kommer från himlen och lyfter upp vårt land igen. Jag tror att vi allesammans upplever att det är någonting av denna mäktiga vind som håller på att blåsa in över vårt land, Sverige. Vi ska stå upp tillsammans. Och vet ni, jag bara har en sån oerhörd känsla av att vi bara samlas här framme allihopa, alla som vill. Alla ni som bara säger, Herre, jag vill vara med. Jag vill se härligheten. Jag vill se ljuvligheten. Jag vill se landet förlandas. Välkomna älskade syskon. Välkomna. Jag är så övertygad om att himmelens Gud håller på med någonting. Ska vi säga till Herre, Herre, vi misslyckades men du reser oss igen. Ska vi säga, Herre, vi kommer en gång till. Det får vara slut med alla kompromisser i mitt eget liv och i min församlingsliv. Vi bara söker Guds ansikte. Vet ni, lägg gärna händerna på varandra. Ja, men säg, mina händer, kan jag lägga dem på någon? Det är klart du kan. Det är lika bra vi börjar lära oss hur det går till. Så vi lägger händerna på varandra och så ber vi. Och jag skulle vilja att ni sjunger en mäktig våg, en mäktig vind igen. Och så lägger vi händerna på varandra och så ber vi. Fader i Jesu namn, så tackar jag dig för denna mäktiga våg. Denna mäktiga vind som blåser ner nu över hela vårt land.
som blåser in över Sandviken och Pingstkyrkan. Tacka när vi står och sjunger en mäktig våg, en mäktig vind, så gör du någonting nytt, Herre. Tack för kraften i ditt namn. Tack att du bara berör oss allihopa. Herre, vi bara räknar med din nåd. Tack att en ny våg från himlen ska beröra varenda en av oss. En mäktig våg, en mäktig vind. Du kan få bli förnyad i den heliga ande. Har du aldrig talat i tungor, gör det. Därför att du har det i din varelse. Tala i nya tungor och prisa Gud. Rabadishigidolonoria. En mäktig vind. En mäktig vind. Går igenom din kropp. Går igenom din ande. En mäktig vind välsignar dig. En mäktig vind fyller dig. En vind från himlen kommer över er också nu. Denna mäktiga vind kommer över er. En mäktig våg, en mäktig vind. En mäktig våg, en mäktig vind. Kommer från himlen och löser upp vårt land igen. En mäktig våg, en mäktig vind. En mäktig våg, en mäktig vind. Kommer från himlen, löser upp vårt land igen. En mäktig vind kommer från himlen och lyser upp vårt land igen. En mäktig vind, en mäktig vind, en mäktig vind kommer från himlen, reser upp. Halleluja. En mäktig våg, en mäktig våg. Kommer från himlen, reser upp vårt land igen. Vi sjunger, en mäktig våg kommer från himlen och löser upp vårt land igen. Vet du, jag tror att vi ska sjunga på ett överlåtelsesätt. En mäktig vind, en mäktig våg kommer över kyrkan och löser vårt folk igen. Vi sjunger det som en överlåtelsevers. Jag tror vi klarar det. En mäktig, varsågod igen. En mäktig vind, en mäktig våg, en mäktig vind kommer över kyrkan, reser upp församlingen igen. En mäktig vind, en mäktig våg, en mäktig vind kommer över. Halleluja, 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 halleluja.
mäktig vind, en mäktig våg, en mäktig vind kommer från himlen, reser upp vårt land igen. Amen, sjung med. En mäktig våg, en mäktig vind, en mäktig våg, en mäktig vind kommer från himlen och reser upp vårt land igen. En mäktig våg, en mäktig vind, en mäktig våg, en mäktig vind kommer från himlen, reser upp vårt land igen. Och kom heligande. En mäktig våg, en mäktig vind, en mäktig våg, en mäktig vind kommer från himlen, reser upp vårt land igen. Och vi fortsätter och sjunger. En mäktig våg, en mäktig vind, vi bryter igenom, vi bryter igenom, vi bryter igenom, halleluja. Kommer från himlen och reser upp vårt land igen. Amen. Halleluja, halleluja, halleluja.